er alla och välkommen hit till Grodan Kling sagostund. Pia heter jag och här är Grodan Kling. Och snart ska vi läsa en saga tillsammans. Men före det så ska vi sjunga lite. Och vi ska sjunga en låt som heter Grodans lilla sagostund. Och ni får också leka och sjunga med där. Hejsan alla vänner, kom nu med. När sagoboken öppnas får vi se vad som kan hända i sagornas land. Vilka som knutar för trollade band. Kanske ser vi något eller någonting upp och ner. Något omöjligt blir möjligt, för i sagor kan allt ske. Sjunk ner i fåtöljen och ta en blund. Välkommen med på Grodans lilla sagostund. Tack. Nåja, Grodan Kling. Jo, hej. Och hej på er då. Har du valt en saga för oss redan? Jo, den ser ganska spännande ut. Jag tror att det är... Det ser ut att det är en flicka där som ska på ett äventyr. Jaså. No, men det låter ju intressant, eller hur? Den magiska sjö. Jaha. Nåja. Då ska vi läsa tillsammans, eller hur? Jo. Det var en gång en mycket mäktig kung som bara hade en enda son. Pojken skulle en dag få ärva hela kungariket. Men han var så sjuklig och svag att kungen undrade om det någonsin skulle hända. Kungen bad till sina gudar om hjälp. Som svar dök det upp en flaska av guld framför honom. Han hörde en röst som sade: Fyll denna flaska med vatten från den magiska sjön vid världens ände och låt prinsen dricka av det, så kommer han att bli frisk och stark. Men hur hittar man en sjö som ligger vid världens ände? Först skickade kungen ut de tappraste och starkaste krigarna för att leta reda på sjön och dess magiska vatten. Men då de alla kom tillbaka tomhänta lät kungen meddela det vanliga folket att han skulle rikligen belöna den som kunde få tag på det magiska vattnet. I en dal långt från kungens palats bodde en fattig bonde och hans fru. De levde på att odla majs och potatis och på att föda upp lamor. Lamor? Vilka är de? Ja, lamor. Ja, de ser ut nästan som om en blandning mellan får och kamel. Jaha, nästan. vi kan se på en bild någon gång. Okej. Okay. Jo, har ni sett några gånger lamor? Ja. Mm-hmm. Okej, okay. Ska vi fortsätta? Jo. De hade tre barn, två äldre söner och en liten dotter. Till slut nådde ryktet om kungens nöd även deras öron. Sönerna var säkra på att de skulle kunna hitta sjön och bli belönade av kungen. Och efter mycket tjatande lät deras föräldrar dem ge sig av för att söka rätt på det magiska vattnet. Ett helt år for de vida omkring och såg många sjöar, men till världens ände kom de aldrig. Till slut sade en av bröderna: Vi kan väl ta vatten från vilken sjö som helst och ge det till kungen. Han skulle väl bli glad bara någon dök upp med vatten till honom. Det tyckte hans bror var en bra idé. Så de fyllde en ledarsäck med vatten och gick till det kungliga palatset. Kungen tog emot dem med stor glädje och började hälla över vattnet från ledarsäcken i guldflaskan. Men vattnet ville inte rinna ner i flasken. Hur kungen än försökte. Då förstod han att bröderna försökt lura honom
och istället för att bli belönade kastades de nu ned i palatsets djupaste fängelsehål. Oj nej. Ja, så kan det hända om man försöker lura en kung. Ska vi läsa vidare? Ja, men såklart, jag vill veta hur det fortsätter. Okej. När bonden och hans fru fick höra vad som hände deras söner blev de mycket ledsna. Men de kändes också över hur pojkarna försökt lura självaste kungen. Deras dotter Sumak såg hur ledsna de var och frågade om inte hon också kunde få göra ett försök att hitta kön. Kungen har ju lovat att rikligen belöna den som kan hämta det magiska vattnet, sa hon. Lyckas jag med det, ska jag be honom att släppa mina bröder. Bonden och hans fru ville förstås inte mista sitt sista barn, men Sumak var envis liten ficka och till slut gav de med sig. Av sin mamma fick Sumak en påse med rostade majsfrön som färkost. Hennes pappa valde ut en stark och tålig lama som Sumak kunde rida på. Så gav hon sig av för att leta upp sjön med det magiska vattnet. När kvällen föll hade Sumak inte hunnit så långt. Hon stannade vid några stora stenar och sov med sin lama bredvid sig. Säcken med majsfröna lade hon på en stubbe. Det blev en orolig natt för en puma smög alldeles i närheten. Och Sumak kunde höra den ryta ibland. Så fort solen gått upp skickade hon hem laman eftersom hon inte ville att den skulle bli pumamat nästa natt. Sedan lade hon sig för att försöka sova lite. Oj nej, en puma också. Vad är det då? En puma? Ja, en puma är en jättestor katt. Nästan som ett lejon. Jaha. Okej. Ska vi fortsätta? Jo. Nå ja. Hon vaknade en stund senare av pittrandet från en massa sparvar som hade hittat hennes majsfrön och nu höll på att kalasa på dem. En av sparvarna hoppade fram till henne och sa: Vi vill tacka dig för att du delade din frukost med oss. Sumak berättade om sitt uppdrag och undrade om fåglarna på något sätt kunde hjälpa henne med det. Då plockade alla sparvarna loss en vingfjäder var och gav henne dessa. Njim, gör en solfjäder av det här och håll upp den så får du skydd och kan färdas vart du vill. Sumak tackade fåglarna och knöt ihop fjäderna med ett hårband. Så höll hon upp sin hemgjorda solfjäder och sa högt: Jag önskar att jag var vid den magiska sjön vid världens ände. Vips! Så svettes hon upp av en mäktig virvelvind och bars högt upp i luften. Efter en snabb och hisnande färd landade hon på den mjuka sanden vid den magiska sjön. Först var Sumak överlycklig för att hon hittat dit, men sedan kom hon ihåg att hon inte hade någon flaska med sig att ta vattnet i. Så dum jag var, snyftade Summa. Jag önskar verkligen att jag hade något att ta vattnet i. Knappt hade hon hunnit säga de orden förrän en flaska damp ner i sanden bredvid henne. Det var faktiskt just den gyllene flaskan som kungen fått av gudarna. Hon tog flaskan och sprang ner till vattnet, men innan hon hunnit få av korken hörde hon ett märkligt ljud bakom sig. Det var en jättelik svart krabba som kom krypande. Vad gör du vid min sjö? Undrade krabban. Ger dig av innan jag kniper huvudet av dig med mina klor. Sumak blev jätterädd men kom ihåg vad sparvarna satt om solfjädern och plockade fram den. När hon höll upp solfjädern framför sig och krabban tittade på den höll odjuret genast i en djup sömn. Nu kunde Sumak gå ner till sjön och fylla flaskan med vatten. Men innan hon var färdig hördes ett väldigt bubblande ute i sjön och en jättelik alligator dök upp. Vad gör du här vid min sjö? Undrade odjuret.
Nej, ge av dig innan jag slukar dig helt. Sumak höll upp solfjädern framför Alligatan och snart monstret såg den, föll hans ögonlock ihop och han sjönk snarkande ner i sjöns djup. Nu hade Sumak det magiska vattnet och satte korken på flaskan. Just då hörde hon ett högt susande i luften. Det var en väldig flygande orm som kom farande. Dess ögon blixtrade och den pustade ut eldsflammor ur sitt gap. Vad gör du vid min sjö, väste ormen? Nu ska jag steka dig med min eld och sedan äta upp dig. Nu har jag inte tid mer, monster, sa Sumak och höll upp sin solfjäder. Genast somnade ormen och damp ner på marken. Nu ville Sumak inte vänta på att fler monster skulle dyka upp, så hon höll upp sin solfjäder framför ansiktet och önskade sig till kungens plats. Genast kom virvelvinden och lyfte henne från sjön ända fram till palatsporten. Först blev vakterna arga på henne och trodde att hon bara ville leka. De försökte köra bort henne, men efter sitt äventyr var Sumak inte särskilt lättskrämd längre. Hon visade upp guldflaskan och krävde att genast få träffa kungen. Vakterna kände igen flaskan och förstod att flickan var ute på ett viktigt ärende. Så till slut öppnade de den stora porten och släppte in henne. Kungen satt bredvid sin sons säng och vakade över honom. Prinsen såg svagare ut än någonsin och Sumak rusade genast fram och höll flaskan mot hans läppar. Redan vid första slurken vatten förändrades prinsens utseende. Hans blick blev klarare och de bleka kinderna fick tillbaka sin rosighet. Nu kunde han sitta upp i sängen och själv dricka upp flaskans innehåll. Aldrig trodde jag väl att man kunde må så bra, utropade prinsen och hoppade upp ur sängen. Den överlyckliga kungen ville förstås veta hur lilla Sumak fått tag på det magiska vattnet. Så hon satte sig i hans knä och berättade hela den märkliga historien. När hon var färdig ville kungen genast belöna henne för hennes mod och lovade att ge henne precis vad hon ville. Jag har egentligen tre önskningar, sa Sumak. Är det för mycket? Men det tyckte kungen absolut inte. Så Sumak förklarade att hon först ville att hennes bröder skulle bli frisläppta och kungen gav genast ordet om att detta skulle ske. Sedan ville hon ha hjälp med att lämna tillbaka fjädrarna till sparvarna, för hon tyckte att de nog hade större nytta av dem nu. Knappt hade hon uttalat sin önskan förrän virvelvinden dök upp och svepte med sig solfjädern ut genom fönstret. Tack, sparvar, ropade Sumak efter vinden. Sedan önskade Sumak att hennes föräldrar skulle få en större gård, så de inte behövde vara så fattiga längre. Detta lovade kungen också att ta hand om och lilla Sumak kunde äntligen bege sig hemåt, glad men trött. Och allt blev som hon önskat. Hennes bröder var där när hon kom hem och redan nästa dag började kungens män bygga en ny större gård. Så lyckligt kan en saga sluta om man är modig, snäll och trofast. Ja, det var hon faktiskt, hon lilla flickan. Ja, modig, snäll och trofast. Eller hur? Jo, men nu vill jag gå och se på en bild på en lama och puma och alligator och vad var det? Ja, det var så konstiga djur där. Ja, det var det. Inte helt vanliga djur som man skulle se i sagskogen. Nä, ja, har ni någon gång sett en puma eller lama eller åtminstone bilder? Ja, varifrån tror ni att det, eller var tror ni att de bor? Ja, det vet jag inte. Det kan jag nästan gissa. Jag tror att det kan hända att det var någonstans i Sydamerika. Sydamerika? Ja, men där kan vi besöka en annan gång, eller hur? Ja, tack för denna gång och vi ses nästa gång.
Vill ni önska en visa som vi skulle kunna sjunga tillsammans? Eller om ni har en favoritsaga som ni skulle vilja höra. Eller om ni vill bara skicka hälsningar så det går nog. Ni kan messa oss på Facebook eller skicka e-post till grodan.kling@gmail.com. Eller nu kan ni skicka ett vanligt brev också. Det skulle nog vara roligt att få ett brev. Eller hur? Nåja, tack och vi ses nästa gång. Hej då! Hej då!